Välkommen. Så det här är en liten introduktion till speciell relativitetsteori. Det här är mina referenser. Alphonse et al. Eureka fysik 3. Natur och kultur. Och Schutz första kurs i allmän relativitetsteori. Som har en introduktion först till speciell relativitetsteori. Från Cambridge University Press. Så vi kan börja med att prata om koordinatsystem som vi redan har gått igenom på mekaniken i detalj. Så vi har x och y, så här är x och där är y. Så avståndet till punkten x, y är ju x i horisontal led och y i vertikal led. Nu kan vi tänka oss att rotera koordinatsystemet som jag pratat om på mekaniken också. Då får vi nya koordinater för samma punkt. Så vi har samma punkt här som förut. Förut var det den punkten, det är fortfarande den punkten. Men nu har den koordinaten x- och y-. Där x- är det här avståndet, för det här är nya x-axeln. Och vill man sedan relatera det här till de gamla avstånden x och y, så kan vi säga att det här x är ju samma som det som är här nere. Så vi kan göra lite elementär geometri för att få ett förhållande mellan x streck, som är alltså det här avståndet, och x som är till exempel det här avståndet. Och ett sätt att göra det på är att dela upp den här i två delar. Den första biten är röd, den är x cosinus theta. Och den andra biten här är y, det här är y, och det är y sinus av den här vinkeln som också är theta, man kan övertyga sig själv om. Så det är en liten övning att visa också att y streck, det är det här avståndet, som är y cos theta minus det här avståndet, så det blir ett minustecken här av x sin theta. Och visa att du övertygar dig själv om du kan det här, pausa videon och se att du kan få fram de här två ekvationerna som relaterar x och y-koordinaterna med x- och y-koordinaterna. Har vi gjort en sån här rotation kring z-axeln, som man skulle kunna kalla det, om z-axeln är ut ur skärmen, så kan vi säga att z-streck är bara lika med z och t-streck förstås tiden. Vi har inte gjort någonting med tiden, så är det klart att den är samma när vi roterar. Vill vi nu trycka en vektor i det här koordinatsystemet, så vi har vektorn r, så har den komponenterna rx och ry i x och y-komponenter. Medan i sträckade komponenter med basvektorer e-x och eu- så skulle den ha andra komponenter. Vi kallar de här i och j, de här basvektorerna på mekaniken. Men notera att vektorn är vad den är, oavsett koordinatsystem. Komponenterna ändras när man roterar, men vektorn är så att säga samma. Vi ser rita den här vektorn som en pil med en vinkel. Så är samma vektor som r streck, men de olika komponenter. Så det här kan man prata om rumsintervall. Det vill säga, förut hade vi bara en vektor, men nu måste vi vara tydliga med att vektorn börjar på någon punkt A. Så vi kan säga att ett intervall som vi kan kalla delta r, om vi vill vara petiga, eller delta r streck i streckkoordinatsystemet. Och längden på den vektorn, eftersom den inte har någon längd, den sticker inte ut ur skärmen och den har ingen tidskomponent, så är det här som gäller enligt Pythagoras sats. Men Pythagoras sats gäller lika väl i det andra koordinatsystemet. Så när vi har de här relationerna så ska det alltså gälla både i det här koordinatsystemet x, y och det andra koordinatsystemet x, streck, y, streck ska det gälla att längden ska vara samma. Så tar vi roten ur de här uttrycken får vi själva längden på det här intervallet. Och vi kan lika väl titta på längden i kvadrat och visa att den inte ändras under rotation. Så den övning här är att visa att det här gäller med de här definitionerna och de här relationerna som vi hade tidigare mellan x-y- och xy. Man brukar säga det här att det inte ändras, brukar man säga att den är invariant under rotation. Längden på vektorns komponenter ändras, men längden på vektorn är invariant under rotation. Vi ska också introducera ordet observatör. Någon som observerar någonting betyder i det här fallet att jag har roterat mig. Så mina koordinater med att beskriva den här punkten, den här rumsintervallet, ändras. Och jag är en ny observatör. Förut var en observatör O, som Schutz betecknade med snirkligt O, sånt här O. Men nu är en observatör O-streck som har det här koordinatsystemet. Man skriver ofta tiden först, men det är inte så. Man kan skriva sist om man tycker det är bättre. Hur som helst mäter O-observatören, det vill säga jag som har det här koordinatsystemet, mäter samma som du som har det här koordinatsystemet, O. Så observatören O och O- mäter samma längd
på det här intervallet, vilket var det vi nyss visade i förra övningen. Så nu ska vi gå över från rotation till, som är ganska bekant, till translation, rörelse med konstant hastighet, i det här fallet åt höger. Så om jag rör mig, om jag är en observatör som rör mig åt höger, återigen, observatör är bara ett koordinatsystem, så vi har ett nytt koordinatsystem som rör sig åt höger. Då skulle vi i Newtonsk eller Galileisk mekanik, för Galileo också en som kom på det här, så skulle observatörerna alltid mäta samma intervalllängd, helt enkelt för att en punkt kommer att förflytta sig i det här koordinatsystemet som rör sig. Men det kommer att se ut som att den förflyttar sig i det här nya koordinatsystemet. Men avstånd mellan två punkter kommer att vara detsamma. Och det är ganska lätt att övertyga sig om att det här inte bidrar någonting till delta x-streck. Och det här, om du tycker det här är lite konstigt eller svårt, så gå gärna tillbaka till mekaniken där vi hade en video om relativ rörelse. Där vi pratade just om den här Galilei-transformationen som säger att när vi flyttar oss med konstant hastighet så får vi bara subtrahera hastigheten i det nya koordinatsystemet för att få relationen mellan dem. Så den här rör sig alltså ditåt. Så vi ser att de här två, enligt Galileis mekanik också, är x-streck bara lika med x minus vt. Det vill säga avståndet x här till den här punkten är lite mindre än det här avståndet, ursprungliga avståndet x, för att vi har rört oss åt höger med den här hastigheten v. Det här kan ni också komma ihåg från, om ni lärt er vågfysik, att det här är också det som förekommer i lösningar till vågekvationen. Det vill säga en våg som rör sig åt höger kommer att bero på den här kombinationen av x och t, där v är konstant just nu i alla fall. Men i Einsteins mekanik, det är det vi brukar kalla speciell relativitetsteori, så observatörer som rör sig med hastighet v mäter samma rumtidsintervallslängd. Vad betyder nu rumtidsintervall? Ja, det är den här kombinationen. Så förut pratade vi bara om rumsintervall. Men nu säger jag att vi tar med delta t och så gånger det med ljusets hastighet c. Så vi mäter så att säga inte tiden, vi mäter tiden i sekunder, men det här totalt blir ett slags rumsligt, i alla fall enhetsmässigt, ett rumsligt intervall som är mäts i ljussekunder. Som alltså, en ljussekund är alltså ett avstånd, precis som ett ljusår är ett avstånd. Vi ska prata lite mer om enheter sen. Men just nu definierar bara det här uttrycket här som det här till höger. Notera redan nu att det är lite konstigt här att det är en kvadrat här, men det är ett minustecken i högerledet. Så om det här skulle vara noll så skulle det här bli någonting negativt. Så den här kvadraten har någon konstig matematisk betydelse som vi ska återkomma till senare. Men just nu så tänk bara på att det här som står här till vänster är bara ett namn på det som står här till höger. Och det här som står till höger är ingenting konstigt. Det är ett rumsintervall och ett tidsintervall gånger en konstant. Med något visst relativt tecken här. Utan det Einstein säger nu då, att det här ska vara samma för olika observatörer. Det vill säga delta s-streck i kvadrat, där det här är relationen mellan koordinatsystemen x och x-streck, ska vara samma som det här, samma typ av uttryck i det andra koordinatsystemet. Så det här ska vara lika. Man säger att rumtidsintervallet är invariant under rörelse med konstant hastighet. Så låt oss vara konkreta. Vad betyder det för relationerna mellan koordinatsystemen? Betrakta en ljuspuls. Så en foton rör sig med ljusets hastighet, c. Så delta x genom delta t borde rimligen vara, om den rör sig med konstant hastighet, borde rimligen vara lika med c. Då ser vi att den här särskilda kombinationen delta s kvadrat, det är den här kombinationen. Om vi stoppar in det här, så får vi noll. Det vill säga rumtidsintervallet för en foton är alltid noll. Och det som Einstein nu postulerar, som han så fint säger, alltså Einstein vill att det här ska vara samma för alla observatörer, ljushastigheten ska vara konstant. Då måste rumtidsintervallet här i streckkoordinaterna, för observatören osträck alltså, vill vi ha att det också ska vara noll. Det vill säga delta x streck genom delta t streck ska också vara ljushastigheten. Både det här ska gälla och det här. Ja, det kan man ju vilja, men hur ska vi få det att bli så? Vi provar. Så vi tar kvadraten av det här. Vi kvaderar det här uttrycket helt enkelt. Då får vi det här uttrycket. Ingenting konstigt än så länge. Vi flyttar om lite så vi ser vad vi gör. När vi tar det här nu och ska försöka bilda ett rumtidsintervall här, så flyttar vi helt enkelt över den här biten till vänster.
Och säger som vi sa tidigare att vi hade ju det här givet, det som står här uppe. Så därför ska vi helt enkelt ersätta det här med det här, eftersom summan av dem skulle vara 0. Och vi flyttat över till andra sidan. Så, om vi nu skulle anta att det här delta t var lika med delta t streck, då skulle det här vara det här uttrycket plötsligt, som vi vill att det ska vara 0, men det är inte 0. Så en övning är, kolla att du förstår att det inte blir 0. Du säger, gör den här räkningen steg för steg, lugnt och försiktigt på papper. Och kolla varför det, att du förstår varför det är dåligt givet utgångspunkten om att rumtidsintervallet ska vara invariant. Eller som ett specialfall att ljushastigheten ska vara konstant för alla observatörer. Kolla att det här säger att det är någonting som inte stämmer då. Så vi måste göra någonting. Så vi kan prova med att säga, enda sättet vi kan få bort den här korstermen här mellan x och t. Det är att modifiera relationen mellan de här två. Att det inte här är lika med det här som vi först antog, vilket tydligen var fel. Utan vi provar med att sätta dit en korsterm. Om vi sätter dit precis den här korstermen med den här konstanten framför. Så får vi någonting som är nästan samma sak som det här. Du ser, det är nästan invariant nu. Den här är nästan samma form som det här. Förutom den här lilla grejen här framför som är någon konstant. Men kolla att du förstår att om man hade tagit en annan konstant här. Så hade vi inte blivit av med den här korstermen. Det vill säga utför den här med det här hypotetiska uttrycket för delta t-streck. Stoppa in det här och se att du får, om du stoppar in vilken konstant som helst här, se att du måste ha den här konstanten just för att bli av med den här korstermen. Och få bara sådana här snygga kvadrater. Ingen sån här korsterm. Men vad ska vi göra med den här biten som är framför då? Ja, vi tar bort den. Så nu, vi använder inte precis det här uttrycket som vi använder, det här använder vi för att få bort korstermen. Men nu multiplicerar vi bägge de här streckade delta x streck och delta t streck med gamma. Gamma är alltså definierat så att när vi kvadrerar det här så blir vi av med den här konstanten. Kvadraten av det här kommer att ta ut precis det som står här som vi inte vill ha. Och då är vi klara. Det vill säga med den här gamma-faktorn här så har vi nu Lorentz-transformationerna som Einstein använder i sin speciella relativitetsteori. Men alltså Lorentz uppfann alltså de före Einstein. Började använda dem. Så det här är Lorentz-transformationerna. Och nu är det viktigt att vi är väldigt nöjda. Vi har nu det här. Vi har det här. Ljushastigheten är konstant i bägge koordinatsystemen. Och visa nu att givet de här, med det här uttrycket för gamma, så är det här faktiskt sant. Det vill säga kolla att det vi vill göra nu verkligen funkar. Det vill säga ta de här ekvationerna, stoppa in och visa det här. Precis som du visade tidigare att rumsintervallet var invariant så visar det nu att rumtidsintervallet är invariant under de här transformationerna. Här är ett exempel, längdkontraktion. Ta de här transformationerna och betrakta en linjal. Linjalen har en viss längd delta x. Nu ser vi att linjalen tänker åka förbi oss ditåt med hastighet v. Vi vill mäta hur lång den är och i vårt koordinatsystem i observatören O-streck så vill vi förstås mäta vänster och höger sida av linjalen vid samma tid. Men i den här ekvationen blir vi då tvungna att mäta vänster och höger sida vid olika tider enligt det här. Och det ger då, om vi bara stoppar in det här helt enkelt där uppe, så får vi att delta x-streck är det här. Jag har bara stoppat in det som står här uppe i, med de här två ekvationerna. Så får vi det här. Och det här kan vi nu förenkla. Vi sätter samma faktor här som under roten där. Så vi får slutligen delta x streck är lika med någon faktor. Som är mindre än 1. Om du tänker efter ser att så länge v är mindre än c. Så kommer det här vara mindre än 1. Det vill säga att vi har en längdkontraktion. När den här linjalen rör sig med hastighet v ditåt. Så kommer delta x streck att göra att den ser mindre ut. Det ska vara konstant hastighet. Men i den där lilla bilden så var det inte riktigt konstant. Så den sista övningen här är, vilken fart v måste en linjal som är 30 cm åka förbi med för att den ska se ut som 15 cm, hälften så lång? Den farten kan du uttrycka då i procent av ljushastigheten. Hur många procent av ljushastigheten ska linjalen åka för att se ut som den är 15 cm istället för 30? Så det är en väldigt grundläggande och elementär fråga, men det är väldigt mycket att tänka på kring det här. För det första, är det här en optisk illusion? Tänk igenom det och sök gärna på nätet om ni är intresserade och förstår det lite mer.
Andra frågan är, vad betyder egentligen att det är ett tidsintervall delta t i det ursprungliga systemet? Om vi går tillbaka och ser att den här ekvationen. Vad betyder det här egentligen? Borde inte vi mäta ändarna, det vill säga längden på linjalen, borde vi inte mäta dem vid samma tidpunkt? Och det finns ett standardexempel där man gör mätningen med ljusblixtar som skickas ut. Det finns en fin video om det som jag länkar till och det står om det i kompendiet och i böckerna. Så tänk gärna inom det här och så går vi vidare med det här sen.